både vedermödor och faror som man kan stöta på när man håller på med gamla hydraulcylindrar. Även om på sin tid hade ju Jaguar ganska förnämliga bromsar. Inte minst då Norman Deweys, deras chief test driver, som utvecklade skivbromsarna tillsammans med Dunlop. Och då får man nog säga att de har än idag, även en tidig E-Type, bromsar ganska bra, även om det är mycket kraft. Problemet man får när man håller på med de här gamla bilarna är just att om man nu vill behålla originaliteten i sin bil, vilket jag eftersträvar, då vill man ju behålla de gamla cylindrarna också som satt där när bilen lämnar fabriken. Och då står man inför flera problem. Jag har försökt illustrera för det här, en liten arbetsmetodik här. Det är att ofta sitter ju kolven fast i cylindern. Totalt solid. För er då som håller på med sånt här, detta är en kopplingscylinder, huvudkopplingscylinder. Man kan fråga sig, varför vill man behålla originalgrejerna? Jo, men det är en del av bilens identitet. Plus att ofta finns de inte för tag i. De ser inte likadana ut. Men jag har ett bra knep då för er som meckar hemma. Det är ju helt enkelt att man tillverkar en liten... Nu har jag tagit en bromsnippel och i den har jag gängat en smörig nippel. Vilket innebär att... Och här drar jag då för utloppshålet med en vanlig skruv. Det är samma gänga, fingängat. Och sen kan jag med hjälp av en fettspruta helt enkelt trycka ut kolvar som sitter benhårt. Det är ett bra tips, just för att det går inte med tryckluft och så, för att det är så igensatt. Får man då isär dem, så är det ju ofta så att där är alltså hål i godset. Alltså där har stått vatten under många, många år. Har dessutom kolven fastnat, så blir det lite elektrokemisk reaktion mellan delarna och då får du en ring där. Så då, det här går inte att använda egentligen. Vad gör man då? Det går inte att hona väck hål heller. Hona kan man ju bara precis förbättra ytan en aning. Då får man lämna in dem till renovering. Nu brukar jag skicka till en firma i England som borrar ur och trycker i nya rostfria insatser, alltså ett rostfritt rör, och sen honar upp dem till rätt dimension igen. Vilket innebär att du kan behålla utseendet, men du får en ny huvudcylinder som varar ditt liv ut. Men om allt hade varit så väl där, så var det väl ingen... Vad fan ska han snacka om nu då? Jo, det är så här. Sen kommer man till nästa problem med de här gamla grejerna, och det är packningssatser. Därför att, för att förstå hur de här fungerar, så är det så att de består egentligen av två stycken rörliga delar. Dels så har vi en bakre kolv här med en packning som gör det egentliga trycket. Den här kommer nu komprimeras inuti. Det sitter en extra tätning bak, framförallt egentligen för att skydda mot skit och annat. Och längst framme har vi en liten kolv här som också har en packning. Så tanken är att när den här komprimeras inuti cylindern, så ska den här främre täta mot den främre delen här inuti, alltså. Och vi ska då kunna bygga upp ett tryck här inuti. Problemet med de här renoveringssatserna, kitten, när man får nya gummi, är att de har inte samma dimensioner som original. Och jag har hållit på med de här i så många år och det strular nästan alltid. Så vad jag har gjort nu idag, det är att jag var tvungen att göra lite efterforskningar. Här är en original Dunlop cylinder till en E-Type. Inte till de allra tidigaste, för det säger jag på det här numret. Den har jag fått resleevad i rostfritt. Men den fungerade inte när jag skulle sätta i den nya packningssatsen. Jag kunde icke begripa varför. Sen är det ju så att har man hållit på med sånt här så länge, så har man ju lite new old stock. Det vill säga på den tiden det begav sig, alltså originalreservdelar. Och när jag bara tittar på de här, så ser de helt annorlunda ut.
Så jag började då byta del för del för att se vad är det som gör att den här inte fungerar som den ska. Jo, då var det så att den här lilla, lilla packningen som sitter här framme, den ska ju täta mot framkanten här inuti. Men den tätade aldrig. Så att den kunde aldrig bygga upp något tryck, utan den pumpade bara bromsvätskan fram och tillbaks mellan behållaren. Så vad jag ska göra idag, det är att jag tänker att jag ska montera ihop den här med ytterligare, det är en tredje sats jag har fått nu från en annan tillverkare här. Och så ska vi se om den här fungerar och ska visa hur man kan göra hemma då när man renoverar och vill titta så att de här funkar. Den här består alltså av den här lilla kolven här, det är en liten fjäder som ska då öppnas så att den kan släppa in. Och så är det en stödhylsa. Man monterar ihop detta på följande sätt, det är lite lustigt. Man har en ytterligare en hylsa här som har en slits i sig, så att jag trycker in den här lilla. Nu sitter den ihop. Jag för över den, över den nedre delen här som är den stora kolven med sina två nya packningar. Så. Och sedan så komprimerade jag denna, trodde jag. Ja, där får den ur. Vi får göra om det igen. Och nu märker jag att jag börjar prata innan jag fått på mig glasögon. Det är inte bra, så jag måste... Så, jag vill se. Det blir lite mer än... Jag är inte riktigt så tv-kocksförberedd som jag brukar vara, eftersom jag tänkte jag skulle göra det live för er. Men vi ska se. Här får jag in den. Sen är det så. På denna finns det ett litet metallbläck som jag nu trycker till, som låser fast konstruktionen, trodde jag. Det gjorde den inte. Fick jag inte på den ordentligt. Vi får göra om det. Aha, den hoppade faktiskt ur där. Trodde jag skulle ha den på plats. Vi ser. Hopp. Medan jag pysslar med detta så kan jag ju berätta lite grann. Vad är det bromsarna gör egentligen? Jo, alltså bromsarna på en bil, de har bara en uppgift. Det är att omvandla rörelse till värme. Det är det de är sysselsatta med. Nej, det är det jag försöker. Nej, den jäveln vill inte nu. Det är typiskt bara för det är livesändning. Nu ska se. Jag tror jag får ta på mig glasögon. Vi har någonting som kärvar här nu. Kan inte riktigt säga vad det är. Aha, jag ser genast vad det är för någonting. Det ska inte vara med i receptet, men jag var av med en sån här liten fjäder och den hade ju hamnat på fel ställe. Så, nu ska strax ordningen vara återställd. Den här letade efter som en galning innan. Så, den ska vi lägga till sidan där. Nu gör vi om det. Så. Där passar den bra och nu passar den fint där. Och så ska vi komprimera och trycka ner den lilla metallflärpen. Så, nu sitter denna ihop. När man monterar dem så brukar jag ta lite sånt här specialfett. Red rubber grease, och det går inte med något mineralbaserat fett, för då kommer packningarna att svullna upp och man förstör det arbetet man har gjort. Inte för mycket, utan bara lite grann så att den glider in lätt i loppet. Sen ska den in här. Svårigheten är att den här tätningspackningen har ju en liten läpp på sig. Och den vill man ju inte dubbelvika någonstans. Så att då får man försiktigt rotera den och med lätt tryck försöka hitta var någonstans läppen inte vill gå in i loppet.
lite svårt att se här. Där ser jag att den petar ut lite grann. Du får nog klippa ner det här sen. Det verkar bli ganska långt här, Lennart. Jag vill se. För det är ju så här att de här senare packningarna man får, de har en mycket större läpp än vad originalet har. Så de är betydligt svårare att få in i loppet. Där kom den. Så. Och nu brukar jag bara dubbelkolla så att den åker tillbaks igen i loppet. Och att jag har ett litet tryck här när jag släpper på detta sätt. Så. Okej. Nu byggde jag en liten experimentell försöksutrustning här. Så. Nu ska vi se om den här packningssatsen faktiskt kan vara någonting som fungerar. Då behöver vi ju få in lite bromsvätska. Och bromsvätska är ju ingen olja utan det är ju en alkohol. Och den är ju hygroskopisk. Ja. Den är ju hygroskopisk, vilket innebär att den tar ju upp luftens fuktighet. Så att man måste ju byta den här med jämna mellanrum. Så, ska jag försöka dra fast den här lite grann. Alltså, vi har den tät. Så, lyfter upp den där. Ja, den ska kunna hänga fritt nu. Jajamensan. Så. Sen tar vi del nummer två. Vi ska ju se så det kommer ut någonting ur den. Och då har jag en bara en rörstump här nu så att jag bygger ett slutet system av det. I tanken. Så. Och så får jag dra fast den anslutningen också. Så. Och det här är alltså inte förberett på något sätt. Jag vet inte om detta kommer fungera. Ni kan bli besvikna och jag kan bli ännu mer besviken här. Jag måste fylla på lite mer här nu. Så. Nu har jag ju en himla massa skrot. Ja, den kan vi behöva hålla. Så. Nu sitter inte det här skruvstycket fast här så att men vi kan se om vi får ner den här. Håller vi den också? Håller vi den också, ja. Lite. Ska vi se här. Nu börjar det ju, men jag vet inte om ni ser det att det. Se om den. Ja, vi får lyfta lite här. Och nu börjar cylindrarna gå väldigt trögt. Och den har fastnat. Ja, där sitter den fast. Då kan vi säga så här att det här kittet jag fick nu inte var upp till bevis för att stoppa en bil. Utan nu har kolven fastnat inne i. Och så här kan man alltså hålla på då. Och så får man pröva bit för bit. Nu ser ni ju inte så där våldsamt mycket. Nu ska jag bara gå och hälla ut det här. Tack så mycket. Men om man är intresserad kan man ju ta och bara ta en snabb titt på hur skillnaden här, hur de här ser ut om jag lägger upp dem. De som jag har här, det här är originaldelarna, så ser de ut. Det här är reprodelar som ska passa till samma cylinder. Den där har inte dit, den bara en vikt. Passar inte, passar. Men det här är mitt sista kit.
Så det vill jag inte göra mig av med. Men i värsta fall får det ju bli att jag sätter dit originalgrejerna för att få det att funka. Och det här brottas man hela tiden när man renoverar grejer, att det inte riktigt passar. Så jag får pröva ytterligare en leverantör av det och se om jag kan få det att passa bättre än det här. Jag kan prova att hona upp den aning till. Ja, så där brukar de ju se ut inuti när man får isär dem. De är inte allt för vackra. Jag hade ju hoppats att det här skulle funka nu, att man kunde visa att det var fina grejer och så, men icke, så var det inte. Så ofta fastnar man här då, så blir det en veckas jobb till på den egna bilen innan man får igång det. Men det är ganska stor skillnad. Den här, som är den som ska täta där framme, jämfört med den här, som är någonting helt annat. Den här, som är den som bygger upp trycket, jämfört med originalet, som är så. De är inte ens i närheten av varandra. Så det är originalet det? Nej, det är original. Det är de här är originalen. Modellen där är begagnad. Nej, det här är en new old stock. Det är oanvända originalgrejer. Och det här är det som man får då i vissa av kitten. Men det problemet du fick där nu, tror du att den är den för... Jag tror att den som kom med i kittet nu, den är lite för stor. Lite stor. En aning för stor, ja. Alltså, nej, då får du ingen retur nu. Får ingen retur. Nej. Där ska bli retur på vätskan där. Ja, ja, precis. Var sitter den? Den är den. Fast det här är ju en större cylinder. Va? Så att det, ja, det är inte riktigt att jämföra. Men... Då är det ju hundradelar på den tätningen. Ja, ja. Som avgör om den. Visst är det det. Ja, det är hundradelar. Mm. Precis. Men ibland var det ju populärt med silikonolja också. Ja. Är det någonting? Men det är alltså det är inte hygroskopiskt. Men det är ju så att Görling som tillverkar bromsdelar idag, de godkänner ju inte att använda silikonbromsvätska. Det står det i garantibevisen. Men sen så är ju silikon helt inert med gummi. Det händer ju ingenting egentligen. Va? Så att jag kan inte säga att det är kast på något sätt. Du kan inte mäta en originalpackning och sen få svarvat en ny gummipackning. För man kan ju svarva på en gummi. Ja, det är klart man kan. Man kan lära sig. Ja, visst, allting går ju. Nej, för jag bara tänkte, vissa tänker inte på att det går att få svarvat ut. Nej, det går ju. Men det går ju att svarva ut packningar då. Ja, jag har ju stått med fint sandpapper och kört ner dem lite. Mm. Det går. Men det tar ju timmar. Ja, det ska inte ta timmar liksom. Det ska ju passa från början. Därför jag tror ingen har bemödat sig att fundera på hur det ser ut, utan man tar det som verkar närmst. Därför att den är... Man säljer ju något som man säger ska passa. Ja. Det är ganska vanligt att man gör så. Ja. Men du Jens, är det alltid en bromsfirma i Helsingborg? Jo, det har funnits. Jag vet, jag har varit där någon gång och tagit med mig grejer också. Och han går till leta till sista gången. Här är det som är där. Den är kvar. Det var 8 år sedan han slutade. Ja. Det är 8 år sedan? Han slutade med bromsar. Han har bara reservdelar idag. Okej. Så det är en av mina leverantörer nämligen. Det här är det så. Nu när vi pratar bromsar. Folk som kör in och besiktigar, alltså får en anmärkning på dåliga bromsrör. Då tycker man att de är gnälliga jävlar. Är det någon här som kan gissa vilket tryck, maxtryck, du kan få i ett bromsrör? Ja, det är mycket. Det är mycket. Någon som börjar gissa? 300 kilo kanske. Nej, vi pratar bar. Så du sa 300 bar. 100 bar. Ja, det är så. Okej, 300 bar. 150 bar. Han är närmast. Kan få ut mot 700 bars tryck. Men det är inte kopparrör ibland. Det är koppar, ja. Går det? Ja. I koppar? Diametern är så liten. Diametern är så liten så att det är inga problem. Men tar du ett större rör så spricker röret. Ja, just det. Därför att kraften som expanderar röret, i och med att innerdiametern i röret är så liten, så blir kraften som expanderar röret väldigt liten. Om du större rör så får du större kraft som expanderar röret.
Så bra benmuskler. Mm, bra benmuskler. Jag håller på att sätta minsta och ökade emotionen. Jag hade silikonbromsvätska. Och så hur man bara det. Just det fabrikatet. Ja. 33 år. Ja. Och så tycker man då att det är som en jävla fältprövning. Jag tagit mina bromsrör. För det är en millimeter tjock koppar. Alltså jag har inget negativt, det enda jag tycker det blir lite sämre. Du har en aning längre på dalväg med silikon. Alltså, lite mer kompressivt. Ja, det är det, precis. Ja, det är väl den läpptätningen du tar när du kör den ner. Som du... Ja, den är svår, för om du tittar här. Så är den rätt mycket större än hur det var i original. Ja, men nu när du kör ner den, var det den du var rädd om då? Ja, precis. Den måste man pilla in och rotera. Så länge du har fett så funkar det, men sen när det blir utpumpat på motorsolja blir det lite trögare. Ja, där brukar jag, när jag får ner har jag brukat lägga en bladmässing och... Det kan man göra, precis. Det kanske hade gått med silikonolja, det smör jag bättre. Ja, ja, det är mycket möjligt. Det är väldigt känsligt också. Minsta lilla det blir fel.